Vem är du? Jag är döden. Kommer du för att hämta mig? Jag har redan länge gått vid din sida. Quelle est votre plus grande ambition dans la vie? Paris Go. Devenir immortel et puis mourir. Still your heart, still your face comes shining through, and all the morning glows in you. Still your mind, still your soul.